Förenkla, vi har 3x multiplicerat med 5y multiplicerat med x multiplicerat med 2 i. Så har vi x där, har osynlig och alltså samma sak med i. Så har vi 3x upphöjt till 2 multiplicerat med 10y upphöjt till 2. Här är det addition så vi kan inte applicera eller vi kan använda, inte använda potenslagarna men vi kan använda adekvensmetoderna. Äh, äh, Så har vi 3x därmed x är ju 4x. Sen har vi 5i därmed 2i är 7i. Och sen ser jag att man kan förenkla en omärgan här. Glömde det. 3 multiplicerar med 10 naturligtvis är ju 30. X upp till 2. I upp till. Full. Cool.